copa. Vi ska ta in vår lilla bokisen. Jaha, nu piggnar det till i alla fall. Kom. Bra. Den här försvann. Men där var han. Hej. Jag ska dricka där. Vi har precis bytt vatten till oss. Ja, men det behöver finnas på den här. Jag ska inte bara. Jag är hungrig.